I min YouTube-kanal och nu ska vi spela Star Wars Battlefront i skogsbarn. Här har vi Lukas. Och nu ska jag klippa lite bara så ni vet. Så... Vill du ha den? Okej, nu kör vi. Nej, gå upp. Upp. Sidan. Här. Så. Nu kör vi. Så, nej, men jag är så. Där. Nu kör vi. T21. Det slutar. Jag har inte kört med den ändå. Ja, det är bra. Jag prövar en ny. Oj. Kolla. Jag lyckas. Vart hör du? Jag sprang hitåt. Jag vet. Det är vid Det var bron. någon här. Det är vid bron. Nej, varför sätter jag upp den där? Wow. Herregud, Lukas. Gärna gilla den här videon. Och jag säger tack och ja. Du kan ta på den lite. Inte i början. Den har inte så bra sikte. Nej, kolla. Men där kommer det bara vara goda Milton. Så att vet. Va? Det kommer bara kunna vara goda där. Nej! Det är inte jag som försöker skjuta dig. Milton. Det är inte jag som försöker skjuta dig. Jag klickar. Shit, spring. Jag gillar den här videon om jag redan har sagt det. Nej, det är riktigt. Ja. 3 gånger. Den har bara inget bra Milton. Nej, kolla! Åh, vad står det? Tja Milton. Det är jag som såg det. Det är rätt. Headshot. Det var den han hade som jag hade innan. Milton. Det som dödade på ett skott fast han fick inte en bra träff. På mig? Ja, annars hade du varit död. Det var någon där. Den här har samma pistol som dig. Milton. Jag såg en som hade samma som dig. Jo, jag är fel. Hej då. Åh, headshot. Jag vill byta pistol. Hälsiken ATST. Vad är det? Ja. Wow, jag hittade den. Ja, men den sköt mig sen när jag såg. Nej, jag får byta en pistol. Kan du spränga mig själv? Nej, jag tog inte. Det var en kommer mina... Och ST'n.
gissa vilken pistol. Nej. Gissa vilket vapen. Den där bazooka. Nej. Nej, typ bazooka. Jag har en bazooka. Har du? Nej. Jo, där nere. Ja, där. Jag har en bomb som jag släppte in. Oj, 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 oj. Varför sprängdes den? Ingen aning. Själv. Ska jag ta den, Mille? Ja, okej. Om ni undrar vad det där är så är det en hero-grej. Nej, skit i den. Nu ska jag köra YOLO, Mikael. Mille, nu ska jag köra YOLO. Mille, nu ska jag köra YOLO. Fot i huvudet. Inte YOLO-saker som jag tänkte. Men... Helsike. Wow. Var det du? Jag råkar skjuta med Kjell med bomber. Ojsan, ojsan, ojsan. Oj, vem har lagt ut den? Det är jag. Oj, vad är det här för pistol? Men det är en pepper till. Wow, Milton, varför har du inte den här? Vänta, vart är? Den här är asbra sikte också, kolla. Vart är du? Vart är du? In i kölden, tja. Ser du min pistol? Ja. Vänta, får se på. Kom. Den är asnice, kolla vad bra sikte. Och så kolla. Varför har du inte den? Den är bättre. Den är bättre än... Den är bättre än den du har, Milton. Och shot igen! Det får lite liv. Headshot. Nej, jag vill göra... Wow, vad många är ute, Milton. Vad många är ute. Peppra. Alltså Milton, du måste ha den här. Den är bättre än den du har just nu, Milton. Den har bra sikte också, Milton. Och den skjuter mycket snabbare. Milton, du måste ha den här. Milton. Ifall du dör någon gång, ta den här istället. Alltså, jag hittar ej ut. Jag kommer. Nu hittar jag äntligen ut. Just nu hade Atens face. Åh, herregud vad bra. Och stuckit där borta, Milton. Du är där uppe. Jag försöker ju inte att du är på dig. Kolla tatueringen på face jag gjorde. Oj. Milton, den här ska du ha nästa Ja. gång. När du dör. Milton, du måste ha den här då. Ser du vad snabbt jag pepprar? Mille. Ser du inte vad snabbt jag pepprar? Helsike. Milton, byt pistol till den här. Det är den. Nej, det är det inte. Ner. Sida. Andra sidan. Är det den? Nej. Det är Vilken tog du? Ja, bra, du tog rätt. Pro, Milton. Pro. Den här är asnice. Åh, jag såg lite Chewbacca. Och så här vill jag ha. Så där mycket jag känner det. Vänta, jag hittar en hero-grej. Du ska komma... Vill du inte ha den? Ja, jag hoppar just så jag fick den andra. Varför vill du inte ha den? Jag vill inte vara en hero. Vad sa du? Jag vill inte vara någon hero.
Varför vill det inte vara Lucky Luke? Nej, stress. Luke Skywalker. Men de går inte på den här, för den smäller snart. Kanske. Nej, du sprängde ju den. Nej, det var han som gick på den. Men då? Han, en ond som sprängde sönder. Kom hit. Dada. Boom. Jag kommer dö mitt och jag har 5. Jag har 5 liv och en sköld. Ser du mig? Kolla nu. Kolla. Nu kom bomben ner på ATS. Sprängdes den? Ja. Jag dödade den. Där ligger en slik. Det är på vägen upp. Shit, vad var det där? Inte vet jag, men jag har inga sköldar kvar. Jag har använt alla mina sköldar. Ser du? Du har ju kvar det. Nej, jag har inte kvar någon. Det var 3 stycken. Vad säger du? Man har 5. Jag har bara 3. Då har jag använt 2. Jag har aldrig använt. Jo, så man har 5. Då kanske jag råkar bli... Men är du störd av det? Vänta, vad? Där. Det ser jätteroligt. Alltså, varför tänkte du på det? Vad säger du? Tänkte du på det? Vad? Vad tänker jag på? Jag inte tänker på att du ser rolig ut när jag skjuter dig. Vad vart är du? Här uppe. Vart är ATS? Här. Där jag står. Som är jättebra. Jag måste dit för snart kan man hoppa på den härifrån borta. Milton. Jag vet vart det är. Då tar jag grejen. Nej, kan du ta den? Hoppa över. Det går inte. Jo, det går. Shit, Anna. Ser du? Går inte. Nu strunt i den. Ja, vi måste skjuta den nu. Lille. Jag skjuter. Öjbil. Först. Okej, det kommer bara bli 3 minuter till, hörni. Om ni har tur så hinner se när vi besegrar den, kanske inte. I sådana fall är det synd. Nu tar jag en sån här. Ja! Så att det går snabbare. Jag skjuter den. Så att den dör. Om ni undrar vart jag är så är jag på just på AT-AT. Nu kommer det bättre än så här. Jag skjuter på den. Jag vet nu jag kliver på den. Sluta. Komma till mig. Ja, vi kommer inte få dö på den Milton. Vad säger du? Nu har jag slutat tappa bort liv. Så är det. Åh, vad många det är här! Fick slå ihjäl den, Milton. Jag slog ihjäl den. Milton, det är ingen idé. Jag har slutat på den. Nej, jag kommer aldrig få dö på den. Men jag gör en tatuering. Nej, vad nära! Jag skulle gå efter raket. Oh, yeah! Jag vill gå upp. Kan du hoppa ner? Helt om. Jaha, den är... Kolla där, jag glider. Ja, jag har en spindor. Hej då! Var det där du? Var det du? Ursäkta mig. Oj, det var hörni, nu slut.